Nu ska vi gå vidare till nästa punkt, så jag ber min eminenta growth hacking panel här ta äntra scenen. Det finns några mickar som ligger där. Några andra har mer. För att growth hacking är ju någonting som har både hyllats och som ett nytt sätt att växa företag. Men det har också hånats lite grann för att bara vara en ny etikett på någonting gammalt. Så det ska vi prata om idag. Men först, presentera er själva på 140 tecken. Carl, sätt igång. Det gick 140 tecken för att undersöka huruvida micken var på eller inte. Jag heter Carl Waldekrans. Jag driver ett bolag som heter Ticktail. Vi är en e-handelsplattform. Vår ambition är att bli världens mest använda och älskade e-handelsplattform i världen. Funnits live ungefär 1,5 år och har idag lite mer 30 000 aktiva butiker utspridda över ungefär 110 länder. Där är vi. Lisa? Coolt. Ja, jag jobbar med marknadsföring och growth på Wrap då, som ni hörde om nyss. Mm. Jag heter Anton och driver ett startup som heter Awesome, OSOM. Och vi är en marknadsplats för fashion och livsstilsprodukter i mobilen. Kim, Truecaller, marknadschef, var med i grundarteamet, ansvarig för marknadsaktiviteter och growth. Så, för att återgå till min öppningsfråga här. Vad skiljer egentligen growth hacking från gammal, traditionell, hedlig marknadsföring? Vem tar ordet? Jag tar ordet. För att jag har en bakgrund inom marknadsföring. Jag tror att det är väldigt mycket... marknadsföring är ganska brett. Marknadsföring handlar om branding, prissättning, men också att attrahera kunder. Growth handlar om att liksom jobba med produkten och få den att i sig spinna och få in nya kunder. Så jag tror att growth är verkligen en del av marknadsföring. Men marknadsföring idag kräver att man kan koda och att man kan teknik. Och som marknadsförare så kan man tyvärr inte det. Så då måste man locka till sig utvecklare. Och om man då jobbar med marknadsföring så kanske inte de vill jobba med det. Men om man säger att man jobbar med growth och hacking så vill de jobba med det. Så då bara rebrandar man marknadsföring och så får man kodare och så kan man göra ett bättre jobb. Någon annan som har en annan tolkning? För att chippa in där så tror jag, som Lisa nämnde, att det likheterna med egentligen alltså traditionell marknadsföring och growth hackers är att de borde egentligen studera på data till exempel. Marknadsförare de ska fokusera på göra market surveys, market undersökningar. Men för en growth hacker är det väldigt mer dynamisk där man liksom ständigt försöker kolla på data, försöka optimera för tillväxt. Kim, Truecaller är världens största telefonbok. Ni har växt lite grann så där i undanskym tycker jag. Jag började höra talas om er för något år sedan. Och sen bara så här pang egentligen. Ni har varit 20-30 miljoner downloads och sånt där. Eller nästan 40 idag. Ja. Hur lyckades ni med det? Alltså sådana typer av tjänster som Truecaller. Vi är ganska vana i Sverige att man har sådana telefonkatalogtjänster som Eniro och Hitta.se. Det man inte förstår är att sådana tjänster finns inte utomlands. Och en stor anledning till vår tillväxt är att vi egentligen löser ett problem som är väldigt enkelt egentligen. Och för att gå in lite mer detaljer på att, som Hjalmar sa, att man borde egentligen tänka på vara internationell från dag ett, är att vi är liksom satsat på att vara på alla operativsystem från dag ett också. Men ni har också byggt in väldigt mycket i produkten, eller hur? Absolut. Mycket social sharing, mycket nätverksconnections som man delar med sig av sina, vad man tycker om appen och så. Det är vårt. Lisa, ni har ju byggt in också mycket. Hur ser Wraps koncept ut idag? När det gäller growth. Mm. Hela Wrap egentligen grundades ju på idén att det skulle vara en viral produkt. Så när du delar med dig av ett erbjudande eller ett presentkort så får du möjlighet att posta det på Facebook. Och det har verkligen drivit vår growth. Jag tror 65% av alla erbjudanden som skickas idag delas på Facebook. Mm. Och de ses av 60
pers, upp till 60 pers. Och det är klart att det skapar väldigt mycket awareness om rap, och det är väldigt många som då trycker på ett erbjudande, och för att kunna använda det i butiken så måste du ladda ner rap, och då får du, blir du uppmuntrad att dela till fler vänner, och det är så. Så vi växer till att idag till 65% viralt. Men ni jobbar också med co-branding. Ja, absolut. Rap går ju ut på att man har erbjudanden från stora varumärken. I USA så jobbar vi med American Eagle, Victoria's Secret, H&M, Sephora och så vidare. Och det här är några av världens största varumärken. Och att få jobba med dem är oerhört bra för oss. För att de har en stor legitimitet. De har väldigt stor varumärkeskännedom. Och de har också väldigt många gratis eller fria kanaler där de kan nå ut till sina kunder. Det kan vara CRM, nyhetsbrev, via sociala medier. Och då kan de tipsa och om rap och ge ut erbjudanden direkt. Och det är klart att kommer vi ut i Sephoras nyhetsbrev till alla deras kunder, så är det ganska bra för oss. Spotify vill ju inte kanske riktigt erkänna att Telia Sonera har varit väldigt viktiga för dem som en partner. Tycker du lite grann, Lisa, att svenska startups glömmer bort det här med att hitta de här stora, tunga partnerserna? Jag vet inte, alla... Det beror ju på vad man jobbar med. Liksom. Men stora etablerade företag som har väldigt stor varumärkeskännedom, det är en av de grundläggande grejerna. Det är sjukt svårt att få värde av partnerskap, kan jag säga. Alltså, det är väldigt svårt att... även alltså, mobiloperatörer generellt. Liksom. Vi har blivit promotor av tre och så här, men det ger extremt lite downloads generellt. Nu är det här lite specifikt, för att om Sephora liksom pushar för rap, då är det ju deras egna produkter som finns där i också. Det är väldigt sällan det blir den kopplingen. Så jag tycker att partnerskap är extremt svårt, men det finns väldigt bra exempel. Vi jobbar ju med bloggar till exempel, och får Blondinbella och Tyra Sjöstedt och andra och ser ut sina grejer i Åsum, och då blir det jättebra drag. Liksom. Men att få in så här varumärken och skapa stort värde via telekomoperatörer, det är väldigt mycket tid och energi på dem, som kanske i de tidiga skeden i alla fall är ganska onödiga, för det tar väldigt mycket tid för väldigt lite värde egentligen. Mm. Intressant. Carl, ni lyckades få in 10 000 butiker på Ticktail på 10 månader, om jag inte minns fel. Hur gör man det? Eller hur lyckas man? Nej, men jag skulle nog vilja säga att för mig så är begreppet growth hacking inte samma sak som marknadsföring. Och jag tror inte att vi nådde våra första 10 000 butiker på growth hacking. Faktum är att jag tror att growth hacking först blir relevant när man har en tillräckligt stor skala för att kunna se hur ens användare beter sig i din plattform och hur man kan optimera det beteendet för att de ska sprida det ytterligare. Vi nådde vår första kritiska massa butiker genom ganska traditionell marknadsföring. Jag skulle säga att vår huvudsak var att vi gjorde vårt varumärke till en del av något större från början. Så att vi försökte hoppa på stora brorsor hela tiden. Och det kunde vara allt ifrån att gå ut i PR och prata jättemycket om den svenska startup-scenen. Och göra reklam för alla andra svenska startups, men kanske var den personen som berättar historien utåt sett. Men att hitta andra historier runt, eller hitta bra butiker på plattformen och prata om dem. Och det är egentligen väldigt så här, traditionell PR. Och det är först nu när vi har en massa av användare som man kan använda uttrycket growth hacking hos oss. För mig så är growth hacking, om man tar det tillbaks till var ordet kommer ifrån, så det har ju marknadsföring som tidigare varit utanför produkt. Och sen så har det haft ett skifte där digitala produkter mer och mer växer genom produkten i sig. Det är det vi pratar om, så här, viralitet. Och för mig så är growth hacking, just ordet hacking, det är de här snabba, iterativa förändringarna som man gör i en produkt för att förstärka ett beteende som redan finns där. Så att en produkt är viral eller att folk delar en produkt, det är inte samma sak som growth hacking för mig. Det är en viral produkt, det är jättebra. Men growth hacking inte jag handlar om när man tittar på produkten och tittar på ett beteende och försöker förstärka det beteendet. Anton, shopping förutsätter ju produkter. Men varför ska jag välja Åsum för att sälja mina saker om det inte finns köpare? Så hur löser ni såna här hönan och ägget? Om man tittar på nästan alla marknadsplatser så har man två typer av user acquisition. Man har seller acquisition och man har buy acquisition. Och så får man fokusera på dem separat egentligen. Man kan inte dra in dem i samma person ofta. Vad vi har gjort är att första egentligen halvåret nu så har vi fokuserat extremt mycket på att få in mycket content. Det ligger oss nära till hands eftersom så här, det är bara ett kort att lägga upp någonting. Så vi tar ju bort friktion som till exempel Blocket har eller andra marknadsplatser. Så vi har haft ganska lätt för det. Och då har vi så att säga, då försöker vi dra in säljare från andra marknadsplatser och andra. Så vi kan liksom gå till så här Instagram och så, eller till folk som har bloppisar på sina bloggar. Och så får vi in dem i Åsum och lägga upp sina grejer. Och på det här sättet så börjar man bygga upp liksom på något sätt ett content, och sen kan man börja dra in köpare, och det är mycket svårare. Då är det mycket mer traditionellt, då är det kanske så här Facebook-annonser.
Och där ska man vara medveten om att det är inte fel att lägga pengar på marknadsföring tidigt heller. Utan det är ofta då man lär sig om det. För det är väldigt svårt att få in 1000 användare på en dag utan så här, tredje veckan man är igång. Utan att lägga lite pengar på det. Men det kan vara värt att lägga 7000 på det. För att man lär sig så mycket på dem och dra in de användarna. Och som du sa också, då kan man börja få igång de här beteendena. Då kan man se, okej, det var 10% som delar. Hur kan vi optimera den processen så att fler delar till Facebook och så vidare? Jag tror till din poäng så känns det som att idag så är growth hacking kanske en del av en marknadsmix. Men det är inte det enda du pysslar med för att försöka förstärka. Alltså det är inte synonymt för tillväxt eller marknadsföring. Lisa, vad är, ser du som en förutsättning för att företaget ska lyckas med growth hacking? Jag tror man behöver, precis som Kalle säger, så är det är liksom en del av marknadsföringsmixen. Du ska kolla på din produkt, optimera din produkt samtidigt som du har andra delar av marknadsföringen. Och jag tror att det är viktigt att alla som jobbar med produkten och jobbar med produktutveckling, att alla är fokuserade på det här. Att det är ingenting som man har ett team på två personer som sitter på hörnan och gör det här, utan det är någonting. Alla behöver titta på siffror, alla behöver se hur saker och ting konverterar, var tappar vi folk, hur kan vi öka funnel i början. Så det är någonting som egentligen hela organisationen måste vara fokuserade på, tror jag. Och sen så kan man ju ha ett litet team som kanske är mer specialiserade och titta på data och kanske ha några som är som kan liksom hela tiden pusha för det här. En poäng är det också, det är ganska personalintensivt growth tracking. Alltså, det är inte så här som en vanlig marknadsbudget, då är det mer pengar, inte mer personer man tar in ofta. Liksom. Men när det kommer till growth tracking, då behöver man egentligen mer personer som sitter och gör olika, testar olika aktiviteter hela tiden. Så, och någonting som ett väldigt bra grej som både vi och jag vet ni har gjort också på TikTok och andra, så här, det är ju ta in mycket liksom, praktikanter och annat som hjälper till med sådana grejer. För att man kan liksom, då kan man helt plötsligt börja så här, testa grejer mycket, mycket mer intensivt innan man kanske kan anställa 10 pers. Liksom. Å andra sidan, helsidor i traditionell marknadsföring kostar ju rätt mycket, kan man lugnt säga. Ja. Hur sätter man ihop ett bra growth hacking team då? Vilka kompetenser bör de bestå av? Jag tycker det känns som att alla vi svävar runt grejer, men ingen riktigt säger rakt ut. Och det är så här, growth hacking, om man ska använda det uttrycket, det tar ju sitt avstamp i att bli en datadriven organisation. Så i grund och botten och vart det börjar, det handlar om så här, med ett, vilka datapunkter är intressanta för vårt företag? Alltså vad är det vi försöker öka? Du kan alltid så här, det är två väldigt olika saker att vara datamedvetet företag och datadrivet företag. Och ett misstag, eller något som ofta händer tror jag, att man tar alla sina kopior och all data man har, börjar mäta den och sen sätter man upp allting på en stor skärm med en stor dashboard. Och sen så tittar alla på data varje dag och så går man förbi det och så blir det till slut som en affisch. Det är liksom, den betyder ingenting. Man tar inte in det i sina beräkningar eller sina kalkyler. Och jag tror det handlar om att koka ner det. Vilka är nyckeltalen vi försöker flytta på? Var är vår tjänst? Var är vår funnel? Påverkas de? Så om det är liksom sign-ups vi jobbar med, hur ser den funnen ut? Hur ser aktiviteten runt där ut? Jag tror att growth hacking börjar i att just välja ut de här nyckeltalen och kanske sluta titta på några andra nyckeltal, utan verkligen följa hur de här utvecklas och vilka saker man gör som påverkar dem. Jag vet, kommunikation är ju otroligt viktigt också. Jag vet Malin Ströman, som tidigare var VP of Design på Stardoll, sa ju det att hon trodde de jobbade för och få in maximal intäkt. Och efter ett tag så visar det sig nej. Utan maximalt antal användare. Det är ju helt olika sätt att designa för det. Så den här kommunikationen, vad är slutmålet i varje KPI, är ju otroligt viktigt där. Men jag kan lägga till ett exempel. Vi hade ju exakt en mega stor dashboard med hur mycket siffror som helst. Så det är ju coolt liksom. Men det hjälpte inte oss så mycket. Och det vi gjorde för några månader sedan, det var att vi ändrade istället för att bara kolla på active users, när man bara säger okay, hur många öppnar appen varje dag. Den är ganska ointressant. Och vi börjar gå över och titta på engaged users. Vad är det som spelar roll? Ja, men det spelar roll hur många skickar ett erbjudande och delar ett presentkort och hur många går sedan in i butiken och faktiskt löser in det. Det är liksom det som spelar roll för oss. Så då började vi titta på engaged users. Och då har vi helt andra kurvor som vi kan förhålla oss till och titta på. Och jag tror det handlar om, att man måste liksom fundera på vad det som verkligen spelar roll för oss. Och för att återgå till frågan om teamet, så behöver många behöver vara fokuserade på det. Bygger du iOS-appen så ska du ha koll på att din funnel ser bra ut. Och gör du en ny feature så ska du följa upp den och mäta den. Och ska man ha ett separat team, så tror jag man behöver någon som är duktig på creatives, det vill säga copy och graphics. Du behöver någon som är superduktig på data, som vet hur man sätter upp experiment. Och du behöver någon som kan koda. Jag tror, vänta. Ja. Hör ni mig här?
Jag tror att man kan se på tre steg. Egentligen att early stage är egentligen med traction. Där man som Carl sa precis, att man ska sätta upp viktiga goals med att hitta market fit. Vilka är det som driver growth i din produkt? Men också så att man kan sedan gå vidare till traction. Där man ska fokusera på till exempel, är det liksom checkout pointen som är viktigt och hur växer man det? Och sen när man går vidare till growth, det är liksom mikro optimiseringar som ska göras. Många som sitter här kanske ska starta sin första startup eller har startat en. Och när man har just som vi sa, som du sa innan, att det är ju väldigt resursintensivt med growth hacking. Och en liten startup som sätter igång. Hur kommer man igång bäst när man har de här små resurserna, litet team, man ska utveckla produkten, man ska hitta investerare och så vidare? Vad är era råd? Jag kan väl få ett från alltså, er vad? Jag tycker generellt så här, alltså man ska ändå vara medveten om de flesta som skapar traction tidigt, de gör det med väldigt så här enkla metoder som extremt många startups börjar med att mejla 10 000 mejl och då kan man börja så här bygga upp grunden där eller göra en bra PR-lansering liksom, eller göra massor olika så här. Och det är ofta sådana extremt enkla grejer som man ska göra. Jag tror inte man ska börja så här optimera liksom checkout-flödet i första halvåret liksom, utan det handlar egentligen om så här, sitta och mejla bara så här, bloggare och användare och sitta och så här, fake-kommentera. Jag menar så här, det är ingen hemlighet att typ, så här, vi har så här, skapat fake-användare som vi kommenterar med på Instagram-användare, så här, bilder liksom, för att få in säljare också. Så här. Och det, den typen av små enkla grejer så här, i det tidiga fasen så varje säljare man får in så pass viktig. Så det handlar bara om att så här, lägga tid på det. Och på något sätt, man kan inte så här förlita sig på att saker och ting bara händer, utan man måste kontakta folk. De kommer aldrig kontakta dig på något sätt. Men sen, om man backar ytterligare ett steg så tror jag så här, det man allra först vill börja innan man ens börjar liksom rikta sig till folk man inte känner. Det är att samla 10 pers i ett rum och kolla när de använder produkten. Eller typ använda så här videoservice.com och be dem att göra ett betetest med några uppgifter. För där upptäcker man så här, det att man byggt en produkt och hållit på med den säkert halvår eller någonting innan man ska lansera den. Man är helt blind när det är dags att lansera. Du vet, saker som är helt självklara för dig är bara så här, så ser man en vanlig människa. Liksom, någon som inte har brytt sig om det här varje morgon i 6 månader. Använda tjänsten och gå vilse på de enklaste problemen. Mm. Så innan man gått förbi det steget så är det helt poänglöst att börja köpa trafik. Eller att ens lägga 10 minuter på att bjuda in någon annan. Och där håller jag med. Jag tror att det, i början så handlar det handlar väldigt mycket om att få produkten och själva tjänsten rätt snarare än att man ska liksom börja dra igång liksom, maskineriet för att växa. Och jag tror att så här, första året så vet alla redan vad de borde göra. Så här, liksom vad man borde göra för att växa mer. Det, så här, det vet man redan instinktivt. Man behöver inte så här, mäta sig till och veta att man borde pusha fast, för en share-knapp. Liksom. Fast där håller inte jag med. Alltså jag tycker att man redan i början ska börja mäta. Det handlar om en helt annan sak. Men alltså så här, man behöver inte så att säga, ta jätte... Det räcker med 10 pers och fråga 10 pers. Så vet man ofta att man kan ta det beslutet. Mm. Men jag tror man väldigt tidigt ska få in i organisationen att vi mäter saker, vi analyserar saker och vi ser hur våra användare beter oss. För det är det vi kan lära oss av. Så man inte bara har en produkt där. Så bara, nu går någon siffra upp här, det är väl bra. Så vet man inte varför eller hur. Och jag tror också att det är superviktigt att förstå sig på sin egen produkt. Alltså, vad är naturen av din produkt? Jag menar Instagram. Alltså hur de skapade deras stora growth var ju liksom att man kunde dela ut till alla liksom sociala medier. Och där de drev stora growthen. Om man tänker på Zynga till exempel. Där är 80% av deras growth kommer från Facebook. Så jag tror det är otroligt viktigt att försöka identifiera alla de här kanalerna så tidigt som möjligt. Och försöka sen gå över till en annan modell och försöka optimera på det sättet. Nu så representerar ju ni huvudsakligen business to consumers företag och riktar er mot en publik som är rätt nätsavvy, finns i sociala medier och så vidare. Men hur ser ni på både komma igång men också growth hacking för startups som kanske riktar sig mer mot business to business, som kanske riktar sig till en antingen mer professionell grupp som privat kanske är i sociala medier men inte ser det som sin liksom jobbarena, eller som överhuvudtaget inte finns särskilt mycket i sociala medier där man kanske e-mail till exempel är den mest framkomliga kontaktvägen. Alltså, när jag jobbade på Twingly tidigare så gjorde vi en del smarta grejer och då
det är ju ett business-to-business-företag, även om vi precis som TikTok är ganska publikt business-to-business-företag på det sättet. Men en smart grej som vi testade ett tag var till exempel LinkedIn-annonser. Varför ska man göra Facebook-annonser om man jobbar business-to-business? LinkedIn-annonser funkar precis lika bra. Du gjorde vissa annonser till e-commerce managers, så här, när vi försökte sälja till e-handelsbolag. En annan smart grej som vi gjorde tidigt som var att vi skrev in i avtalet att den här widgeten då, som alla bolagen skulle skriva, att de var tvungna att ha med Twingly-loggan där som länkade till Twingly.com också. Så att alla som gick in på DN och SvD och Lindex och Allianz, de såg vår logga på varenda gång den dök upp. Liksom. Så där, i sig själv skapar vi någon slags incitament för folk. Vi vill också ha Twingly, så att när vi fick en konkurrent, så här, då det enda sättet för dem att sälja in det var på att de sålde in det som en Twingly-tjänst. Då har man på något sätt byggt in att så här, Twingly var synonymt med den typen av tjänster också. Och det skapade förvånansvärt mycket inkommande kontakter på det sättet. Mm. Jag tror också det handlar om att growth hacking kom ju någonstans, jag tror det där Facebook kanske uppfann uttrycket. Sean Ellis, han svarade på Dropbox. Så det blir automatiskt att man förväntar sig att det är så här, ett growth hack. Då ska man automatiskt få så här, 10 000 nya användare åt gången. Så här. Det är inte sant. Det beror på vad det är för affär. Alltså, vissa affärer bygger ju på att du har 4-5 kunder på ett år. Och om man då kan liksom underlätta införsäljningen av en sån kund, så är det tillräckligt starkt. Och då får det också räknas som growth hacking. Jag tror det bara handlar återigen att definiera vad är våra kopior och hur får vi dem. Så om du är ett säljbolag som har en ganska traditionell säljprocess, då kanske det handlar om att bygga in i produkten ett sätt för folk att ge testimonials som säljarna kan använda i kundmöten. Alltså, du måste bara hitta nivån för ditt företag och vad du är för någonting. Och inte räkna med att det alltid kommer ner till att så här, nu ska vi driva in 10 000 nya signups. Mm. Det beror på vem du är. Mm. Ja. Och det, vi är ju, skulle jag nog säga, visst vi är en konsumenttjänst, men vi är framförallt en marknadsföringsplattform för retailers. Mm. Så vi jobbar ju väldigt mycket business to business. Och vi har en väldigt traditionell säljstyrka. Och där kan du alltid få något liksom, vi använder ju LinkedIn supermycket, liksom bara att hitta de rätta kontakterna, men också börja liksom köra mer automatiserade, trycka ut liksom 1000 mejl till en mejllista och sen så jobba mer automatiserat. Och där tror jag liksom, där growth kom in även att automatisera saker och liksom jobba bort manuella steg. Mm. Men ja, jag tror också att det fysiska mötet och liksom att få sitta med marknadsavdelningen på ett företag, det är inget som kanske står det här. En stickfråga där. Har ni märkt någon skillnad på e-mail-effekten sen Gmail gick över till sina tabbade promotions kanaler? Ja, precis. På Headler, mitt andra bolag, så har vi märkt det lite grann. Att det har gått ner definitivt. Men sen också, jag vet inte, på något sätt de som inte ville ha det tidigare kanske inte ville gick in och köpt ändå. Så det kan man inte riktigt mäta då. Liksom. Men jag tror egentligen bara att det är en positiv effekt för att marknaden blir mer. De som vill ha mejl, de får verkligen mejl. Mm. Kim, har du några frågor eller så här, spörsmål kring business to business? Jag tror på väldigt mycket content marketing just i det fallet. Att man bygger legitimitet genom liksom, och visa sin kunskap. Jag tycker det var väldigt smart det Anton sa, det att man trycker ut en logga lite överallt och kräver dem att ta det. Ja, generellt tror jag. Så döden för white label-lösningar egentligen? Men det är samma sak med blogglöven till exempel. Ja. Deras knappar har ju på något sätt byggt upp hela deras trovärdighet i hela fashion-communityn också. Mm. Jag tror egentligen att så här, desto långsiktigt så är ju ens varumärke det viktigaste growthen på något sätt. För att desto fler typings du får, desto billigare marknadsföringskanal har vi på något sätt. Så jag tror att så här, man måste jobba in varumärket också långsiktigt. Och därför kan man inte göra skit heller hur som helst, utan man måste göra mycket PR och såna här saker, för det ger jättemycket ringar på vattnet. Vi får fortfarande sign-ups från våra launch-artiklar idag liksom, som så här, blir jättebra säljare och grejer. Man ska inte underskatta den typen av kanaler. Jag ska påminna publiken här att ställa några frågor, för snart kommer jag att ta dem i slutet av panelen här. Etik. Får man göra vad som helst? Finns det några etiska liksom, gränser för growth hacking? Vad är okej, vad är inte okej? Alltså jag tror att det är ganska... Tyvärr så har inte jag en bakgrund inom typ så här sökmotorsoptimering och liksom hela den, det som växte fram för flera år sedan. Där är det många som har gjort ganska liksom gråa saker. Och det är många som applicerar dem. Det går ju liksom att connect med liksom adressboken i telefonen och så på ett sätt som kanske inte är så tydligt för användaren.
Så jag vet inte, jag tror att jag tror det finns ganska mycket där som man kan. Jag tror man behöver vara tydlig för användaren, men jag tror också att många av de som har vuxit riktigt stora framgångar, de har ju inte varit så ärliga. Jag jobbade med SEO back in the good old days när det var så här black hat och roligt liksom. Jag var så här, men på något sätt, jag lämnar ju den världen by reason. Och den etiken tar man ändå med sig nu. Liksom, att man, så här, man vill ju inte gå tillbaka som när man höll på så här och gjorde black hat för SEO. Nej, så här, för det var en värld som man inte ville vara kvar i. Däremot så får man så här, man ska ändå vara med om extremt mycket av det som kallas growth hacking, eller så här, de typerna av grejerna, de är lite så här grey hat. Man mejlar folk fast man kanske inte får och så vidare. Och jag tycker man kan göra det till a certain degree, men jag tycker man känner när det inte är okej och inte. Men kan du berätta lite mer, för du är ändå hängt runt på Instagram och utgett dig för att vara, jag tänkte, vad dina fake-konton heter. Det är säkert några av mina vänner som följer liksom passionerat. Vart går gränsen där i att börja utge sig för att vara någon annan och att liksom... Nej, men alltså så här, det går ju vara olika liksom. Jag använder min syrras namn liksom, så att det är ju ändå person liksom. Men... nej, men så här, och det, alltså på något sätt så det handlar om liksom bygga upp det, men sen bygger man ju upp någonting över tid där också, så man skapar trovärdighet. Man på något sätt, när jag pushar för det, så märker man ju om det är friktion, om folk så bara tycker att det är spam. Men nu när liksom 9 av 10 som jag testade och kommenterade, de säger så här, tack, åh vad cool tjänst här. Och då blir det en helt annan typ av, då har man nästan gjort dem en tjänst. Så att säga. Mm. Och vart går gränsen? Skulle det vara okej för ett tjänst, nu pratar jag mer hypotetiskt, men så här, att ge sig själv reviews i en app store? Eller liksom vart? Men där har medvetet inte gjort det till exempel. Men däremot har jag tyckt det varit okej att skicka ett sms till mina kompisar och frågat om de kan skriva en review. Och där tycker jag också att det finns en viss, alltså det är mycket mer så här, fråga sina kompisar om hjälp. Ja. Där tycker jag är en helt okej grej. Men att spamma, köpa reviews eller köpa användare, så här, spam-användare eller så. Det är väldigt svårt. Däremot, om man bygger upp en community, så kanske det inte är fel att fake-användare i sin egen tjänst. Till exempel då, som Reddit byggde upp sin community genom att de hade fake-användare då, som kommenterade och så vidare. Och det tycker jag är mer okej, för då fejkar man ju i sin egen tjänst. Så att säga. Mm. Då är det ändå hon själv som står för innehållet. Har ni jobbat något med sånt i Truecaller? Men vadå? Jag vet inte, att man ska skapa innehåll själva. Nej, eller prata. Faktiskt inte. Däremot det vi gör, som vi märker gör en otroligt stor skillnad, det är att man pratar med dem som gör reviews. Mm. Att man, på Google Play så, är det, alltså, så kan man ju prata med och replya och ha en konversation med dem. Jag vet inte hur många vi har konverterat genom att bara ha en konversation med dem. 1 år till 5 år. Vad säger du? 1 år till 5 år. Exakt, exakt. Och jag tror det är någonting inte många gör. Och det är otroligt värdefullt att göra det. Men för att fortsätta på spåret etik, så jag menar, så länge det är okej för användaren, alltså det, alltså, så är det inte det. Jag vet att Pat gjorde någon konstig grej att de, för några månader sedan, där de sköt ut så här sms mitt på natten, eller som Badoo skickar ut så här, okej, den här personen har precis joinat Badoo, där går lite gränsen för mig, och så här, behöver inte spamma min telefonbok med det här. Så jag menar, alltså, men där såg man ju också den här branch out, kom jag ihåg, på Facebook, som blev en fullständigt plåga om man bara vill bli av med den, och det kom spam hela tiden. Men jag tror man testar ju sina gränser hela tiden. Jag tror liksom Facebook hade inte blivit så stora som de blivit om inte de scrapade liksom e-mailadress och sånt. Mm. Och så, jag vet inte, det är bara en... Har ni på Truecaller upplevt någon backlash efter Snowden och alla NSA och spionerier och sånt där? Jag tänkte på att släppa in, alltså, jag öppnar ju ändå min telefonbok, och jag menar inte att det ni gör är oetiskt på något sätt, men att det har blivit någon sån här att man inte vill dela med sig längre. Nej, vi har faktiskt inte märkt någonting av det. Alltså, men vi är ingen skillnad från till exempel iCloud. Mm. Så, nej. Ingen sån. Någon annan som har märkt några sån här, att folk har blivit försiktigare efter sommaren? Nej, inte så. Tvärtom, tror jag. Mm. Men, nej, men alltså, om det kört ändå. Om jag tittar på startup liksom, så är det så. De flesta är ganska aggressiva på olika sätt. Liksom. Och man gör det på väldigt många olika smarta sätt. Det finns ju folk som så här, skickar ut enkäter för att få in e-postadresser och såna här saker. Mm. Det finns ju väldigt många olika kreativa sätt att göra det på. Men sen tror jag att det som funkar absolut bäst är att så här, komma med ett erbjudande till kunder som så här, tycker att det är väldigt bra. Men på våra heller som har vi så här, hållit koll på Twitter-sökningar och folk som twittrar efter hörlurar eller andra, eller liksom köp och sälj och så vidare, och så kommenterar man till dem istället direkt på Twitter helt öppet med att det är som eller heller, och då har det funkat jättebra så att säga och konverterat hur bra som helst. Men då gör man ju som en tjänst till det. Så man kan man systematisera det på något sätt, att man, eller att vi håller koll på bloppisar, som bloggare som har bloppisar och så vidare, och mejlar dem och så vidare. Om man kan systematisera det, då gör man ändå en tjänst för dem.
Och då är det så growth som så att säga, är bra istället för dålig. Men jag tror också det handlar om lite att man inom sitt eget bolag funderar på vad man har för värderingar. Och där försöker vi alltid säga användaren först. Jag menar, vi jobbar ju med massa olika retailers. Och det är klart att man skulle kanske ibland behöva vara dem till lag. Men vi försöker alltid vara ganska hårda. Att det är liksom användaren först och försöker vara ärlig mot det. För att det är där vi tror att vi vinner i loppet. Vi måste ha användare, måste lita på oss och måste våga. De använder oss i sitt dagliga beteende och det är klart att de måste lita på oss. Så det är lite hårt mot era kunder om man säger Vi får ju ofta släppa tillbaka och liksom att de vill kanske att man ska göra massa saker för deras skull och då får man liksom, nej men nu är det faktiskt användare först. Det kan ju vara lite svårt ibland, men jag tror att de också uppskattar det och liksom, i långa loppet. Och för att lägga till kanske i den här review-processen så någonting vi har gjort som är väldigt smart är att vi många appar, när man laddar ner så frågar de direkt liksom, vill du reviewa vår app? Och det är egentligen så här, vad tänker man efter? Varför skulle de göra det för? De har inte ens testat din app. Så det vi gör på Truecaller till exempel, vi visar liksom bara det när vi tror att användaren har upplevt någonting bra i appen. Till exempel när vi har gjort en positiv search result eller ifall vi har blockat något samtal. Och visa på det sättet och inte bara slänga ut det helt random. Hanna, har vi några frågor via Twitter? Ja. Just den här etikfrågan verkar bli väldigt intressant. Och om jag bara sammanfattar lite olika frågor jag fått här så är väl frågan lite hur kan man göra det här på ett schysst sätt utan att spämma? Eller vad är ett mer konkret case? Panelen? Men jag tror att om man känner att det är spam från början så kanske man inte ska göra det. Men om man tror att man har ett bra erbjudande till kunden som man mejlar så att säga, då kanske man ändå tycker att det är värt det. Men så jag tycker man alltid ska testa sig fram också. Skickar man till 10 personer så får man dålig respons, då ska man ju sluta. Men skickar man till 10 personer och får så fantastisk respons, då är det helt plötsligt. Och då pratar jag inte respons om konvertering utan att man får faktiskt ett positivt mejl tillbaka eller tack. Då är det väldigt lätt att fortsätta den typen av spår. Men jag tycker också om man ser till growth hacking som sådant och se på några mest lyckade fallen så har det oftast handlat om att man tittat på sina bästa användare, typ sin topp 5%. Och så kan man undersöka dem, följa dem i tjänsten. Hur använder de tjänsten? Hur ofta använder de tjänsten? Vad gör de i tjänsten? Och sen försöker man egentligen få resten av användarna att bete sig på samma sätt. Twitter är väl typ det mest kända exemplet som definierade att en aktiv användare borde följa och vara 30 personer inom första veckan. Och det handlar mycket mer om att börja följa rätt antal människor än att börja twittra och bygga om hela sin onboarding till att handla om att börja följa folk istället för att göra sin första tweet. TikTok är ett motsvarande bra exempel där vi insåg att några av våra bästa shoppar, de började twittra och dela att de höll på att jobba med att lansera en shop långt innan den var lanserad. Vartefter vi la in som en del av onboardingen att när man laddade upp sina första produkter och kommit in i flödet, då bad vi resterande användare i onboardingen att säga, ja, men dela att du jobbar med en butik och så får de lite kampanjsida för det och kan börja dela meddelandet om det här som är på gång att hända. Så jag tror väldigt så här, att göra på ett schysst sätt tror jag handlar om att se till okej, vilka använder det här på det sätt som vi hoppas att folk ska använda det på och hur kan vi få resten att använda det på samma sätt. Några fler? Ja, sen så har vi också en fråga om hur man hanterar de problem som kan komma ifall man nu får massiv tillväxt. Personal, likviditet, kvalitet i tjänsten. Hur lyckas man behålla allt det om man lyckas hacka sin growth? Vi hade jätteproblem med kvaliteten nu faktiskt. Så här, när vi hade, så här, sell acquisition hade gått jättebra. Dragit in liksom så här, hundratals eller tusentals säljare. Och sen så, men kvaliteten gick ner jättemycket för det var så 15 några tjejer som sålde ridkläder liksom. Och de tog inte bra bilder och det var väldigt dålig kvalitet och det var väldigt dålig erbjudande generellt liksom. För det som säljs i år som är mycket mer så här flippa K än H&M om man säger så. Däremot är väldigt många H&M-grejer som kommer upp så vi måste så här, öka kvaliteten. Och då var det egentligen så då stravar vi till och så gör vi helt enkelt så vi går bara på de som har riktigt riktigt bra grejer från början och så jobbar vi mycket mer med så här, enskilda e-post vi säger så här, ska vi inte skriva bättre. Göra bättre bilder och så ger vi så tips på hur man borde göra det och såna saker. Alltså jag tror hela poängen med att ha ett startup är att du ska växa fruktansvärt fort. Och det ska gå alldeles för fort och du ska ha växtverk och det ska gå åt pipan. Det är liksom därför du är med i gamet. Så att du får växtverk, att saker och ting, att servern går ner under 5 timmar och att det svettas ganska mycket. Det är liksom, det är det som är kul. Det är därför du gör ett startup. Det är därför, ja, det är hela poängen liksom. Strålande. Har vi några fler? Inget mer just nu. Har vi någon här från publiken som vill ställa? Nu har ni
fyra av Sveriges bästa, eller kanske världens bästa growth hackers här. Så har vi några frågor? Vi var helt otroligt uttömmande. Ja, liksom. Jag går nu. Ska, ni kör resten av dagen, va? Kom igen, här har vi en fråga. Mick, vänta. Mick. Hej, Carl Sidenvall från Takespace. Jag funderar på det här med, det har varit mycket snack om startup-nätverk i kanske framförallt i Stockholm men även i Öresundsregionen och andra. Hur viktiga har sådana varit för er i er liksom initial marknadsföring eller growth eller man ska säga? Vi pratade ju väldigt mycket om det svenska startup-community och försökte accelerera det så mycket som möjligt under vår uppstart. Och Vi delade kontor med Rap och MySettle och hade ett antal events och sammanställningar. Det var väldigt bra. Så här, framförallt i att man fick ett mycket större nätverk från dag ett när det kom till att resa riskkapital och också att få folk som kunde göra referenser på en själv när man reste riskkapital. Vi tog in pengar inte från Sverige utan från England. Så det, den bemärkelsen var jättebra. Får jag ställa en fråga till? Mm. Jag tror bara att Anton ville säga någonting alltså, på din tidigare fråga. Jag tror att desto bättre så kontakt man har generellt, och vare sig det är via startup-nätverk eller något annat, desto lättare, desto mindre friktion är det ju att komma igång med saker. Jag menar, så här, försök att göra så här, marknadsföring eller PR utan att ha kontakter, det är extremt svårt. Allt bygger på en bra kontaktnät. Och det är därför som det är mycket, mycket lättare den tredje startupresan än den första. För att det är så här, mycket mindre friktion. Du vet redan vilka du kan ringa och de vet redan vem du är. Så, här, så att bygga upp ett stort kontaktnät, så här, nätverka idag. För det är det som sen bygger upp att det blir mindre friktion när du väl försöker göra saker. Sen ska jag också säga som påhäng på den här frågan att vi har en talare innan lunchen. Säg hej till publiken, Jessica. från SUP46 som kommer prata om just startup communities. Din andra fråga. Ja, det gick hand i hand med vad Carl sa om att få riskkapital. På ett seminarium var, som arrangerades av israeliska ambassaden faktiskt, så var det en professor från Harvard som just jämförde Israel och Sverige som startup-länder. Där var Tel Aviv ligger mycket närmare Silicon Valley och har helt andra ekonomiska muskler till sina startups. Där pratar man liksom om att få 3 miljoner dollar direkt i ett litet seed funding, medan i Sverige så är 300 000 en ganska vågad investering av svenska investerare. Och hur är det ett stort hinder eller är det bra att lära sig att vara väldigt leva snålt från början? Vad säger ni? Jag tror alltid att det är bra att lära sig att leva snålt oavsett hur mycket pengar man rest. För du har otroligt mycket. De flesta bolag klarar sig inte förbi seed-stadiet. Liksom. De flesta gör slut på pengarna, har inte fått traction och läggs ner. Och jag vet inte hur Tel Aviv ser ut med löner och så vidare. Det är ju mycket lägre värderingar och investeringar som görs i Europa av europeiska investerare. Det man ska ha åtanke om man jämför med typ Silicon Valley, det är att lönerna är 2,5 gånger dyrare i Silicon Valley också. Så på hälften så mycket investering så kan det nästan gå lika långt i att en utvecklare helt enkelt tjänar 2,5-3 gånger så mycket där. Fast intäkterna kan ju vara rätt lika. Ja, och intäkterna kan vara rätt lika. Så det är två olika kostnadsnivåer. Sen så kan man ju hoppas att Tel Aviv kanske får det bästa av två världar. Det vet jag inte. I så fall så borde ni flytta dit. Samtidigt kan man ju faktiskt säga att det finns väldigt mycket judiska bankirer i USA. Men vad har vi i London? London är Sveriges, tror jag, andra stad. Och vi har en fruktansvärd massa svenska investeringsbankers där. Så utnyttja dem. Och jag tror de faktiskt, nu gissar jag bara, men jag tror de är lite underutnyttjade. Så att där finns ju alla möjligheter. Vi har faktiskt en som har flyttat från London som kommer lite senare idag. Någon sista fråga? Här har vi en mick. Kan ni langa den där? Ja, med risk för att vara en sån här gammal stofil så skulle jag vilja fråga, var är gränsen mellan ett startup och ett etablerat företag? Ja, jag tycker det är en jättebra fråga. Idag så har ju startups nästan blivit synonymt med teknikföretag. Och det har eller bara ett nytt företag. Ja, men inte ens det. Du har så företag på 500-600 personer som har varit med i några år och är fortfarande jättestartups. Så det känns ju lätt absurt.
Jag tycker också att det är intressant att teknikföretag eller internetföretag fortfarande kategoriseras inom samma kategori. För mig känns det lika idiotiskt som att kategorisera alla företag som ett kontor i samma kategori. Alltså internet är väl någon form av distribution, inte ett område man arbetar i. Så jag tycker att det är en alldeles valid fråga. För mig så kanske ett startup är liksom under den tiden du fortfarande är obevisad och du liksom lever bootstrappat och du har just startat, alltså det är hela aspirerande delen av företaget och det fortfarande finns fler frågor att besvara än inte. Men jag tror att om man jämför småföretagande och startups så är väl skillnaden att startup då, det som definierar startup är att det är snabb tillväxt. Mm. Det ska gå snabbt, skalbart. Och du ska skala och du ska bli stor. Och det liksom är det stora mål. Medan kanske ett småföretag, då kanske det är mer organisk tillväxt. Att det, liksom, det kan få ta tid och man liksom, det är inte samma fokus på väldigt, väldigt snabb tillväxt. Precis. Startup har ju fått så här implikationer över en viss personalkultur och så vidare också. Som har blivit så här väldigt gynnsamt ur employee branding perspektiv. Det är så här, det är schysstare timmar, bättre kultur. Schysstare timmar? Det har inte jag sett. Precis, man jobbar hela tiden. Precis, man jobbar hela tiden och får ingen lön. Tack panelen! Tack.